I Allah është në rrugë që s'mban me të Islamin. Novo Kristin har Allah, bela na selja. O mu Allah s'frit vara över profeten Muhammed, hans släkt och full Islamin. Kära bröder och respekterade systrar i Islam. Allah subhanahu wa ta'ala gjorde Islam till den utvalda religionen och många lärda säger att framtiden tillhör Islam. Många tänker att nationen är splittrad och många muslimer lider under olika svårigheter. Men muslimerna kommer att vara segrare i slutet. Profeten sallallahu alaihi wasallam brukade samla sina följeslagare under svåra tider och berättar att Allah kommer att ge makten till dem över nationen. Efter varje natt kommer solen att gå upp och en ny dag börjar. Även om muslimerna lever i ett mörker kommer solen att skina igen över religionen som Allah valde. Allah subhanahu wa ta'ala säger i den heliga Koranen, suret Tauba, vers 33. Det är han som har sänt sitt sändebud med vägledningen och för att förkunna den sanna tron som ska föras till seger över all annan form av Guds tro. Hur förhatligt detta än kan vara för dem som sätter medhjälpare vid Guds sida. Profeten sallallahu alaihi wasallam berättade bland annat att Allah subhanahu wa ta'ala ser till att islam kommer att spridas trots att de icke-troende kämpar emot islam och Allah accepterar bara islam som den enda sanna religionen. Det pågår konflikter emot muslimer på många håll, men det som händer i Palestina är speciellt. Det är inte bara ett förtryck mot befolkningen som lider varje dag. Det är också muslimska helgedomar som kränks och förstörs som klippmoskén Al-Aqsa. Vad kan vi göra annat än att stärka våran tro och göra det Allah vill av oss, och vi kommer att få hjälp om vi ber han uppriktigt om hjälp. Vad ska vi ta med oss härifrån idag? Jo, att så länge vi är med Allah så kommer Allah att vara med oss. Även om hela världen är emot oss. Allah valde och gjorde oss till muslimer därför att islam påbjuder det goda och förbjuder det onda. Och till slut kommer det goda att segra över det onda. Gör du allt för våra bröder och systrar i världen samt våra bröder och systrar i Egypten. För att skona dem från all fitna och det blodbad som det genomgår just nu. Sedan har jag en litet meddelande.